Ingen är avslutad. Kammaren debatterar då svaret från socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, på interpellation 15 av Linda Ylivainio och Centerpartiet, ambulanser över gränsen. Ordet går först till socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Linda Ylivainio har frågat inrikesministern om statsrådet anser att arbetet med att avlägsna gränshinder för ambulanser förtjänar att prioriteras i regeringsarbetet. Linda Ylivainio har vidare frågat om statsrådet skulle kunna ta initiativ till en lösning i linje med de förslag som SKL framhåller. Interpellationen har överlämnats till mig. Och interpellanten har ju identifierat en viktig fråga. En gränsöverskridande ambulanssjukvård är viktig för att patienter så snabbt som möjligt ska få tillgång till en god och säker vård även i områden där avstånden mellan patienten, ambulans och sjukhus kan vara stora. En fungerande samverkan är av stor vikt även för huvudmännen i planeringen av hälso- och sjukvården i berörda gränsområden. Sverige har sedan länge slutit hälsoberedskapsavtal med de nordiska länderna om ömsesidigt bistånd vid olyckshändelser i fredstid. Det finns även gränsräddningsavtal gällande ambulans och ambulanshelikoptertransporter mellan Sverige, Norge och Finland i berörda regioner. Samarbetet innebär att närmaste vägambulans eller ambulanshelikopter larmas vid akuta larm i gränsområdet oavsett från vilken nation resursen kommer. Framställningen från SKL handlar om att det i befintlig lagstiftning saknas stöd för ett dagligt samarbete när det gäller ambulanstransport över gränserna. En av utmaningarna som vi behöver se över i den norska och svenska samverkan i den gränsöverskridande prehospitala vården är att ambulanser bemannas av olika yrkeskategorier i Sverige och Norge. En annan utmaning gäller trafikföreskrifter. Norska ambulanser kan inte registreras som utryckningsfordon i det svenska vägtrafikregistret och har därför inte rätt att påkalla fri väg vid utryckningar. En fungerande samverkan är viktig inte minst för att patienter som är i behov av en gränsöverskridande ambulanssjukvård ska få en god och säker vård. Det är inte rimligt att en gränssamverkan med de nordiska länderna inom detta viktiga område inte har ett stöd i regelverket. Det är därför angeläget med en skyndsam hantering för att få ett regelverk på plats som stödjer detta för att samverkan kan fortlöpa på bästa sätt. Regeringskansliet har initierat en dialog med berörda myndigheter i syfte att närmare undersöka hur en sådan översyn kan genomföras på bästa sätt. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Linda Ylivainio, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Jag vill tacka socialministern för svaret. Det är otroligt tillfredsställande att vi stora delar gör samma analys av vilka problem som det här utgör för att verkligen fullt ut kunna nyttja potentialen i ambulanstransporter över de nordiska ländernas gränser. Så jag ser det som mycket glädjande och lovande att socialministern delar min och andras bild av att det här måste till skyndsamma åtgärder för att säkerställa författningsmässigt stöd för ett dagligt gränsöverskridande samarbete med ambulanser över gränser i Norden. Med tanke på att regioner som Jämtland, Härjedalen och Norrbotten, liksom Sveriges kommuner och landsting och även norska hälsodepartementet redan i flera år har försökt att påkalla det svenska socialdepartementets uppmärksamhet för att ta itu med de här gränshindren, så är den första att välkomna socialministerns initiativ att undersöka hur en översyn av de svenska reglerna som skapar de här hindren kan genomföras. Även om det sedan länge har funnits ett samarbete kring ambulans och ambulanshelikoptertransporter genom det här gränsräddningsavtalet som ministern nämnde, så delar jag SKLs och socialministerns bedömning att svensk lagstiftning behöver utvecklas för att mer offensivt stödja möjligheten till dagligt samarbete. För alla oss som lever och verkar i Sveriges fantastiska gränsregioner, oavsett om det är i Tornedalen, granne med Finland, tvärs över Torneälven som jag själv har förmånen att få göra, eller på den västra sidan av Sverige med gränsen mot Norge, eller nere i Skåne med Danmark på andra sidan sundet, så är det ju så att gränsen i första hand är en möjlighet och en tillgång snarare än ett problem och ett hinder. Vi som är gränsgångare och bortskämda med goda grannar, vi känner oss väldigt rika. För vi har ju dubbelt av allting. Vi har tillgång till utbudet på båda sidor gränsen. Vi rör oss över och korsar ständigt gränsen. Vi handlar på andra sidan, vi jobbar på andra sidan, vi har nära och kära på båda sidor gränsen. Vi är gränsgångare. Fru talman, gränsen är ibland också dubbel. Den både finns där och ändå inte. Den syns inte alltid, men ibland. Ofta märker vi knappt att gränsen finns där, men så plötsligt ibland så stoppar den oss. Den hindrar oss och den sätter käppar i hjulet för vår rörlighet och våra dagliga liv. Vår stora värld krymper och våra gränslösa möjligheter begränsas i onödan, inte sällan av byråkratiska hinder. Av regler som funkar och behövs i en nationalstat, men som krånglar till det när de goda lösningarna finns nära till hands.
Ett exempel på gränshinder som vi med politiska krafttag och konkreta förändringar i regelverk kan och måste avskaffa är just de som hindrar ett effektivt resursutnyttjande av ambulanser och ambulanstransporter mellan Sverige, Norge, Finland och Danmark, oavsett om de sker på land, på vatten eller i luften. När vi i mittengruppen i Nordiska rådet i början av augusti besökte sjukhuset i Röros och träffade norsk sjukvårdspersonal, men även mötte företrädare för bland annat Region Jämtland, Härjedalen och Funäsdalens hälsocentral, så lärde vi oss mer om förutsättningarna att bedriva gränsöverskridande sjukvård. För den enskilde som drabbas av sjukdom eller olycka är ju det viktigaste ett snabbt och säkert omhändertagare. För den stackars skidåkare som bryter benet på skidsemestern i Funäsdalen så är det viktigare att snabbt få vård än om ambulansen råkar vara norsk eller svensk, eller om man får komma till sjukhuset i norska Röros eller till det lite längre bort i Östersund. Så är det också om man råkar ut för ett hjärtstopp på älgjakten i Kuivakangas eller för en trafikolycka i Töcksfors. Det är ju för den enskilda människan som vi måste ta bort de här gränshindren och ge just lagligt stöd. Jag vill ändå fråga socialministern, eftersom jag upplever att vi är ganska mycket överens, så ser jag att jag saknar just den lilla delen som rör det här med läkemedelshantering som jag har synliggjort i interpellationen. Så jag vill gärna be ministern att utveckla den delen. Tack. Tack för det. Socialminister Lena Hallengren, varsågod. Tack för talman. Vilken kärleksförklaring till nordiskt samarbete. Det var fantastiskt att höra. Och det påminns man ju om varje gång man befinner sig, precis som Linda Ylivainio beskriver, i gränsländerna. Jag är ju själv uppväxt i Kalmar, så jag har ju absolut inte växt upp med det, utan tvärtom. Det är ju en väldigt tydlig och skarp gräns som man knappt kan beträda. Så att naturligtvis otroligt angeläget att vi gör det. Jag vill bara möjligen för lyssnare och andra beskriva vad består liksom hindren i det. För att återigen, i akuta situationer, ja, men då är det ingen fråga om att den här gränsen kan stoppa. Men det är ändå så att om vi tar Norge och Sverige som exemplet då, som också finns i interpellationen, så när man bemannas av olika yrkeskategorier, så i Sverige ska ju ambulanser bemannas med hälso- och sjukvårdspersonal som får administrera läkemedel. Och i praktiken så betyder det att svenska ambulanser bemannas med legitimerade sjuksköterskor. Liknande bestämmelser finns både i Danmark och Finland, så där finns inte den problematiken. Men i Norge så bemannas vägambulanser i regel med ambulansarbetare, som det kallas för, som inte har en utbildning som motsvarar Sveriges sjuksköterskeutbildning och som idag inte får administrera läkemedel i ambulansen i Sverige. Bara för att förstå att även om man skulle reglera och säga att det är okej att ni också bemannar, så har ju vi krav på vilken kompetens vi vill att man ska ha när man kör en svensk ambulans. Och därmed är en del i den viktiga kedja av svensk hälso- och sjukvård. Och det där är förstås otroligt viktigt att man vet att den kompetensen som finns när man påkallar ambulans, den är motsvarande, och då kan det inte spela roll varifrån ambulansen kom. Så det är klart att det är en viktig del. Och också när det gäller trafikföreskrifter så kan inte norska ambulanser registreras som utryckningsfordon i det svenska vägtrafikregistret, och därmed inte möjligt att påkalla fri väg, utan idag ska brådskande transporter med utländska ambulans köras med poliseskort. Och det är klart att om man gör det här som en del i ett vardagligt arbete, så är det här gränshinder, men som inte bara innebär att vi tar bort dem, utan vi måste verkligen se till att vi hanterar dem på ett sätt som gör att det blir både säkert på väg, att det blir säkert i ambulans, och att alla ambulanser som vi använder i Sverige blir en naturlig del och en rätt del i den kedjan. Jag är lite osäker. Kanske är det så att Linda Ylivainio ska upprepa den frågan hon ställde här nu, för nu missar jag lite grann. Om det möjligtvis var så att jag svarade i och med läkemedel, om det var det jag svarade på nu, eller om det fanns en annan frågeställning. Men bara låt mig återkomma till att frågan är angelägen, och SKL har ju samlat sig kring detta och gjort en skrivelse som inkom så sent som 1 juli, så det är ju väldigt nära inpå. Och vi har också hanterat och hanterar den. Hur ska vi gå tillväga? Vilken typ av översyn krävs för att hantera inte bara en, utan alla de här problemen? Så även om den då är tillsänd, det är Socialdepartementet som har tagit emot själva skrivelsen, men som framgår då så är det ju inte bara Socialdepartementets områden, utan det är klart när det handlar om trafikföreskrifter så är det ytterligare ett område. Narkotikaklassade läkemedel, men där var det ju, som transporteras över landsgränsen. Enligt lagen om kontroll av narkotika så får narkotika föras in till eller ut i landet bara av den som har tillstånd till det. Och det är klart att det är
det är ju ingenting som vi lättvindigt ändrar på, utan samma sak där. För närvarande har ju inte utländska ambulanser tillstånd att just föra in narkotikaklassade läkemedel. Så att det är ju en av de specifika frågor som vi måste titta vidare på. Kanske var det som var Linda Ylivainios fråga. Tack. Tack för det. Då går ordet till Linda Ylivainios. Varsågod. Tack talman och tack statsrådet för svaret. Det var precis den här sistnämnda frågan som jag var ute efter, så jag tackar ministern för det. Jag vill återkomma till det här med varför det är så viktigt att vi jobbar med att avlägsna gränshindren. För det är just för de enskilda människornas skull som vi behöver göra det här. Alla människor som vistas och bor i de här gränsområdena. Det är därför som vi behöver jobba intensivt med att avlägsna gränshinder. Det finns dessutom en annan aspekt. Inte minst i många gränstrakter mellan Sverige och Norge och Sverige och Finland så är det ofta stora avstånd. Och det är också glest och långt mellan sjukhusen. Det finns helt enkelt inte en tät infrastruktur av sjukvårdsresurser. Och det gör ju att ambulanskapaciteten blir ännu viktigare när det gäller frågan om liv eller död för en människa. Här har samarbetet inom EU och Norden när det gäller brottsbekämpande myndigheters samarbete kommit lite längre. Och jag tänker att det kan stå som en förebild för hur hälso- och sjukvården på ett motsvarande sätt vid behov ska kunna samarbeta och utföra ambulansuppdrag. Talman, för oss som förtroendevalda som politiker i regeringen, i Sveriges riksdag och i Nordiska rådet så är det också en viktig politisk uppgift att fortsätta jobba med att riva hinder mellan de nordiska länderna. Vi måste också ta vår del av ansvaret för att komma till rätta med problem i människors vardag. Så jag delar verkligen till full ministerns bedömning att det inte är rimligt att en gränssamverkan med de nordiska samarbetsländerna inom det här viktiga området inte har ett stöd i regelverket. Och det är därför uppfordrande och förpliktande att socialministern idag aviserar att en dialog med berörda myndigheter har inletts. Som interpellant så vill jag ingalunda göra anspråk på att ha gett en heltäckande eller uttömmande bild av alla de aspekter och utmaningar som utgör de hinder som behöver undanröjas för att vi ska ge ambulanser över gränser ett fullgott lagligt stöd. Men jag uppfattar ändå att vi är överens om att pröva pragmatiska lösningar på det faktum att ambulanser idag bemannas av olika yrkeskategorier i Norge och Sverige. Jag uppfattar vidare att socialministern också ställer sig positiv till att se över de här trafikföreskrifterna som inte medger rätt för andra nordiska ambulanser att påkalla friväg vid utryckningar på svensk mark. Det känns ju angeläget tycker jag idag att de praktiker och de professionella som har engagerat sig i frågan i regionerna, i Sveriges kommuner och landsting och på norska sidan nu nås av socialministerns signal och den goda nyheten att deras röster äntligen har blivit hörda. Deras kamp för att ge sina patienter en snabb och säker vård ger resultat. Och vi är många som ser fram emot konstruktiva lösningar på det här området. Jag vill ändå passa på att ta tillfället i akt när jag har socialministern här att ställa en fråga om utifrån sina erfarenheter av det nordiska och det europeiska samarbetet se någon skillnad när det gäller de nordiska ländernas val av grad för europeisk integration. När vi besökte sjukhuset i Röros så lyfte man där fram från de norska och svenska företrädarna att det möjliga var enklare vid den svensk-finska gränsen tack vare att båda länderna är med i den europeiska unionen, medan att det var något knöligare med Norge av den anledningen. Och det här har inte SKL lyft upp i sin framställan och det är inget konstigt med det, för att problemen måste ju såklart lösas oavsett vilket vägval det enskilda nordiska landet har gjort. Men jag vill ändå fråga socialministern nu om hon utifrån sina erfarenheter mer allmänt apropå gränshinder vågar sig på att ha någon uppfattning om just det här med om det är färre gränshinder nordiska EU-länder emellan. Tack. Tack för det. Socialminister Lena Hallengren, varsågod. Ja, tack fru talman. Bara liksom understryka verkligen en gång till att när det gäller exceptionella händelser då råder det ingen tvekan om att det är närmsta helikopter, närmsta ambulans som är den som rycker in, bara för att det inte ska råda några tvivel kring det. Och då hjälper vi varandra och kommer överens varje gång. Hur hanterar vi kostnaderna? Hur hanterar vi konsekvenserna? Och det finns gränsräddningsavtal i berörda gränsregioner. Det gäller både Sverige, Norge och Finland. Men den här vardagen, jag vill också understryka, jag förstår verkligen, och där blir det ju skillnad med Sverige och Danmark, tänker jag. Nu spånar lite fritt, tänkte jag säga, men det är klart att de där avstånden finns ju definitivt inte om man tar liksom, svensk-dansk sidan. Det kan finnas andra utmaningar där, men det är klart att det är specifikt att man behöver samarbeta och hjälps åt. Och det är ju grunden för hela det nordiska samarbetet, att vi dels har samma idé om faktiskt hur den nordiska modellen, vilka förutsättningar som krävs för att den ska kunna fortgå. Vi tycker att det finns skillnader mellan våra länder, men möter man europeiska kollegor så ser de den nordiska modellen. Inte minst hur otroligt viktig välfärden är i den, hur man gemensamt finansiera och efter behov och hur man samarbetar. De upplever inte de där gränserna så starkt som vi.
Som ett mycket spontant svar på frågan. Jag har inte bilden att det skulle vara svårare att hantera Sverige-Norge-gränsen än Sverige-Finland-gränsen på grund av EU. Men det är väl vad en sån här översyn möjligen får visa. Men det är inte vad som har nått mig så här långt. Återigen, vi ska... Jag tror Linda Ylivainio sa att vi ska... pragmatiska lösningar. Jag tänker att vi ska försöka vara pragmatiska åtminstone när vi löser, för det kommer vara, det är inte så enkelt som det låter, tänker jag. Och jag vill gärna säga det eftersom det ändå är så att vi vill ta det här steget. Det är angeläget, men det är klart att det är inte helt okomplicerat. Jag har själv besökt SOS Alarm. Jag vet ungefär hur, och jag ser ju liksom vilket otroligt pussel de lägger när de ska dirigera både ambulans, andra räddningsfordon, samtala med människor och så vidare. Det är klart att det inte är helt okomplicerat när man lägger in som andra länder. Därför någonstans är också frågan om det är så att det inte är akut, vem vänder man sig då till? Är det alltid den som är närmast eller är det liksom det landets invånare? Det där är inte helt självklart, vill jag säga. Och jag har inte haft anledning att fördjupa mig så mycket i den typen av liksom, etiska spörsmål. Men det är klart att sånt där behöver man ju också fundera på. Så att en översyn är otroligt angelägen att vi gör. Att man i det sammanhanget försöker lyfta alla de eventuella problem som kan finnas. Så att vi antingen finner lösningar på dem eller bestämmer oss för att det finns vissa saker som är svåra att lösa och andra. Och man får ta det bitvis. Men ambitionen är ändå tydlig och det är klart att vi vill åstadkomma ett bättre samarbete. Och vi delar den uppfattning som både interpellanten har men också SKL i sin skrivelse, att det här är något som vi behöver se över och att det behöver göras på flera olika plan. Men återigen, i exceptionella händelser så ska inte någon tveka på att då fungerar den här samverkan. Det är inte så att någon säger att det var synd, det stod en norsk ambulans i närheten men den fick inte hjälpa dig, utan då löser man situationen. Men att lösa det här i vardagen under semestertider och i andra sammanhang där man bara upplever att det är långa avstånd och det var fel landsambulans som stod närmast, det är klart att det där är någonting som medborgarna ser och som vi också ser. Så att, låt oss hoppas att vi får möjlighet att återkomma till resultatet av en översyn och hur vi kan gå vidare. Tack. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Linda Ylivainio C. Varsågod. Tack talman och tack ministern för svaret. Förlåt. Jag kan bara understryka det ministern säger om att det finns ingen akut fara för att man inte får ett raskt omhändertagande. Eftersom jag lever och verkar just i Tornedalen och så har erfarenheter i familjen av att finsk ambulans har kommit till undsättning när det har behövt, så är det en stor trygghet att vila i att vi löser de här frågorna. Däremot så tycker jag att vi som politiker har ett ansvar att möta professionens krav på att få den här verksamheten lagreglerad. Och det är därför det är så viktigt att ta itu med de gränshinder som ministern förtjänstfullt har beskrivit idag, de knutar som finns där. Det är också väldigt glädjande att höra att de nordiska länderna och det nordiska samarbetet lyfts upp som en modell i det europeiska samarbetet. Och här tror jag vi har en stor gemensam uppgift både i regeringen och riksdagen att vitalisera och förnya det nordiska samarbetet och ge kraft till det. Det finns ändå en tid där många tycker att nu när vi har EU-samarbetet så har det nordiska samarbetet fallit, att det har spelat ut sin roll en smula. Men jag delar ministerns erfarenheter. Jag tror att vi har mycket att bidra när vi verkar och agerar gemensamt till förmån för våra medborgare och för att utveckla våra länder. Det kommer bli väldigt spännande. Vi är många som ser fram emot den fortsatta resan på det här. Vi hoppas på konstruktiva lösningar så att vi kan nyttja befintliga ambulansresurser optimalt och säkra så att hjälpen kommer närmast och snabbast ifrån, oavsett på vilken sida av gränsen den står. Så jag vill tacka ministern för den här debatten idag och jag ser fram emot det fortsatta arbetet. Tack! Tack, då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket fru talman och tack igen för den här debatten. Det nordiska samarbetet är ju sannoliken viktigt för alla våra, för de nordiska länderna i sin helhet, och det märks ju naturligtvis allra mest när man befinner sig i gränsområden där man får det här väldigt, ja men det där utbytet som egentligen är precis lika självklart som att man samarbetar på en annan länsgräns i Sverige. Jag har själv haft möjlighet faktiskt på kort tid att kunna träffa både min danska och min finska kollega, och jag ser fram emot att framöver också kunna träffa min norska kollega för att föra just den här typen av dialog och samtal. Och jag vill avrunda med att säga att den nordiska modellen är
det är ingen överdrift att säga att många tittar på den, och vi ska verkligen själva vara stolta. Jag kan tycka ibland att det finns sammanhang där vi inte riktigt förstår hur långt fram vi har kommit, vilken exceptionellt fantastisk modell vi faktiskt har i hur vi gemensamt organiserar, hur vi gemensamt finansierar, hur man efter behov får del av det som man inte kan hantera på egen hand. Så att det där ser jag fram emot att fortsätta samtala om, naturligtvis hemma i Sverige i nordiska sammanhang, och hoppas att alla i den här kammaren tar alla de tillfällen som finns att framhäva det arbete vi har gjort historiskt och alla de möjligheter vi har framöver. Stort tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation nummer 15 av Linda Ylivainio, Centerpartiet, ambulanser över gränsen är därmed avslutad.